Det här kunde ha varit hans vardag. Men istället för baseballstjärna i Boston Red Sox är han nu hockeykung i ett snöigt Skellefteå. Hemma i Boston var grekamerikanen Nico Dimitrakos ett stort framtidslöfte i både baseball och hockey. Och han tvingades till ett svårt beslut när det var dags för college. At the time I chose hockey and felt that was the best way for me to go. And might have had a little bit more love for hockey, so that's why I chose it. But now you kind of sit back and think, you know, what maybe would have happened if you stuck with baseball. And I always, you know, thought about playing two sports in college, but it would have been tough. It's a lot of work and it takes a lot of your time and you know. Nico Dimitrakos har spelat 158 matcher i NHL med San Jose Sharks och Philadelphia Flyers. Det har också blivit sammanlagt 5 säsonger i AHL. Skellefteå värvade honom från Binghamton Senators och kan nu stoltsera med elitseriens tredje bästa poänggörare. Det har blivit 27 poäng hittills och han toppar skytteligan med 14 mål. Och även det andra transatlantiska nyförvärvet levererar. Kanadensaren Brad Moran ligger sexa i poängligan och hans landsman Kent McDonnell fortsätter sitt fina spel från i fjol. Transatlanterna sätter en stark prägel på Skellefteå. You know, we've been through some tough things back home and we know what it takes, you know, to win games and you got to put in 100% every game. And obviously we have some young guys on the team and you try to instill that into the younger guys here in Skellefteå. That, you know, you can't just show up once in a while. You have to be there every game.